said. For all the times I've done promises. God dag, guys. Välkommen tillbaka till kanalen. Idag har vi en Amazon som har lite problem med skamligt kamdriv. Det ska vi försöka ordna till idag. Det kommer plockas ner lite bröstkåpe och plockas ur lite kylare och lite pussel och knåp. Så vi kommer åt. För kompisen har kört med den nu i 3 år. Och nu har den börjat banka. Rätt så ordentligt. Så att tänkte det här att det är nog lika bra att ta tag i det här nu. Ja. Och det är bara för att bilen ska gå över sommaren. För i vinter så kommer ändå motorn åka ur. Och vi misstänker att den kommer nog förmodligen inte gå över helgen längre. För nu låter det mycket. Så vi sa det, vi snackade lite här om dagen. Och så sa vi det att vi tar väl och plockar i ett bra fiberdriv. Och snygga till den lite där framme så att den, ja, den ska rulla och gå ett tag till. Det är ingen juvel, men det är heller ingen skithög. Så att som sagt, han gillar sin Amazon och han gillar att plocka stereo och skit. Och det är skramla och bunka och det är, ja. Han gillar sin bil, så därför ska vi mest bara bosta upp den lite här nu. Och ja. Ni får väl hänga med på resan om ni tycker att det är kul. Annars så vet jag inte riktigt vad jag ska. Men vi kör! Här har vi ju väl ändå. 66 har jag för mig att det var. Skitbreda fälgar. Jättehäftigt. Fel färg på dörren. Gör inget. Någon annan konstig fälg. Här har vi henne då. Och här har vi då motoren. Spisen. Ja, kalla det vad ni vill. Där inne, där nere, där. Där nere sitter ett kamdrev. Och det ska vi försöka byta ut idag. Och naturligtvis så håller det på att börja regna också. Känns det som. Men det får man leva med så då. Det går inte att hålla på att tramsa. Så jag återkommer när lite kyla och lite skit är upplockat här. Så kör vi igång. Då ska vi se. Vi får loss lite grejer här. Han bytte vattenpump på den här för inte så länge sedan. Så att ingenting sitter fast och det var rätt så skönt för att låsa den. För då, det är inte lika kul då. Ja, ska vi se. Här har vi lite doningar, remhjul och vatten. Så, titta. Så. Ny och fin och vacker. Då ska vi se. Då behöver vi ha det in. Nedre remhjulet. Och det brukar gå med 21 hulsa. Och lite vilja. Som sagt var. Men jag plockar ner lite grann här så länge. Och sen så tar jag med in här. Så får ni se hur det ser ut. Då ska vi se. Här inne under då i sumpen sitter 2 stycken halvtumskallar som gänger upp i koppan där. Som läcker hur mycket olja som helst. Och någon har varit här innan för det är silikon och gegg och klägg och glass. Sen har vi de där små gulliga då. Kommer inte ihåg vad de heter nu i tummen. Jag brukar använda en 11. De som är där. Jag brukar använda ett litet spärrhandtag och en 11 hylsa och de brukar gå alldeles lysande. Så jag fortsätter meka lite och sen så återkommer jag. Ja, då har vi fått av kåpan. Där nere. Titta vad jag hittar. Det saknas tänder på 2 ställen. Och likadant det saknas en liten bit där inne. Så det är inte så konstigt att det skramlar och bankar här. Och som jag trodde så lär den inte gå speciellt många meter till. Men vi får väl byta drivet och så blir det väl bra med det. Svårare så ska det inte behöva vara, eller vad säger ni?
Så nu ska vi se till så vi får den där stora mutten i mitten där, vilket om inte jag minns helt fel är 36. Så ska vi se om vi inte får loss det här. Så kanske pärlan har en chans att rulla några månader till. Jajamän, då sitter det ett nytt rev på plats. Och märkningarna sitter mitt för varandra, fördelen hamnade exakt rätt som de satt innan. Och det är jag jävligt nöjd med och det där ser bra ut. Så nu ska vi börja göra lite rent. Och få dit bröstkorpan igen, lite remhjul och lite grejer. Sen ska vi veva igång den här. Så får vi hoppas att den går. Det vet vi inte än. Men som sagt var, den som väntar får se. Ja, då var det hopskruvat där nere. Tillfixat, uppsnyggat och ja, lite så. Nu tänker jag ställa er i kamerastativet och sen så ska vi starta upp det här eländet. För det här, det ska bli jävligt intressant. Ja, det är ju ingen vatten och ingen kyla och sådär, utan vi bara startar till den och sen ska vi se. Förhoppningsvis så går det som den ska, fast betydligt tystare då. Men vi provar! Det var ju lite skillnad kan man säga. Med tanke på innan, det skramlar som fan. Jo. Men det gör det om man... om man saknar ett par tänder så kan det bli lite gnissligt. Ja, B20 är väl liv igen. Och det är jag jävligt nöjd med. Då drar vi dit lite fläkt och lite grejer här då. Remhjul och annat skit, det behövs ju va? För annars kan man inte provköra en sån här juvel. Och det vill man. För Amazon, det är fränt. Där var det skruvhål. Den vill inte vara kvar. Skit jag då. Det blir kul att se när grabben kommer hämta sin kära imorgon. Det kommer bli hur bra som helst. Då blir det kyla den här gången då. Ska vi se, får det lite skruv här med då. Så är vi nog snart igång med lite tur. Vi bara får hit en mutter där. Det är inte riktigt rätt skruva här nämligen. Gick jag nog. Då tar vi nummer två. Då ska vi se. Vad var det där? 13 eller något.
18 år. Har jag för mig. Och där var det 12. Ja, nu jävla händer det grejer. Så. Så. Så det är det bara på slangklämmor kvar. Och sen ska vi slå i lite vatten. Så. Man vill inte ha glykol eftersom man ändå ska riva ur motorn, så spelar det ingen roll. Så vet ni. Så slipper ni skälla på mig. Ah, krokig den fan. Ah, ska vi se. Här var någonting som inte stämde alls. Då får vi ta oss en titt på det. För så vill jag inte ha. Ja du, det hände ju den bästa. Men jag hade missat dubben där nere. Så han satt lite vid sidan av. Men nu går allting löst och lätt och ledigt. Så att nu är det faktiskt bra igen. Så då tar vi ett stycke skruvmejsel, drar åt lite slangkläm och ser till vi får lite vatten i det här eländet. Ja, ska vi se, där var den så då. Nu ska vi se, kom igen. Det är inga dumhet. Slangklämmer. Min slangmejsel gick sönder för inte så länge sedan, så jag måste faktiskt köpa en ny. Och det känns lite jobbigt, för det är utgifter. Men det får väl gå för den här gången, misstänker jag. Gillar inte att dra åt slangklämmer med skruvmejsel. Jag ser inte att den bråkar, och är man i närheten av en kyla så kan det lika gärna gå hål i kylastackaren. Och det vill inte jag. Det blir så krångligt då, för då måste jag åka till en kompis och hämta en kyla. Och så är det, ni vet, det är ju bara kass. Men jag återkommer när jag har hämtat lite vatten, så ser vi vad vi hittar på. Där ja. Det här verkar ju faktiskt funka. Inte massa vattenläckage, eller var inte, och jag ser ingen olja som droppar heller, så att det här blir nog faktiskt ganska så jajamän. Stamp of approval, som de säger. Så jag tänker nog faktiskt anse det här som lyckat. Så nu får vi ta det här eländet på en liten åktur. Det kan ju vara skoj. Jag har inte kört den här Amazonen på 3 år. Men ikväll ska det ske. Och vad har vi då? Fan, går kanon. Hur tyst som helst i motorn. Kärran skulle behöva lite mer hjälp. Jag såg att krängningsärmen hängde lite på lösen och boostning som var slut. Så det skramlar lite gör det, men det får man väl egentligen ta när man är ute och glänser. Jag ska bara öppna grinden, jag återkommer. Då åker vi en sväng.
här går bra. Han vill ju riva ur motorn för den dricker massa olja. Och då hade han tänkt att byta kolvringar och lager och grejer. Och är han för sliten i loppen så vill han bara den till 2,1 liter. Och det är väl inte så dumt tänkt. För då blir den ju ruskigt bra. För han har lagt ner väldigt mycket tid på den här Amazonen och byggt stereo och bytt golvplåtar och han har ljudisolerat och han har donat med så mycket. Och det där är faktiskt riktigt roligt för det här är min gamla Amazon. Jag sålde den till honom, det är ju 3,5 år sedan någonting. Och han tar hand om den som en liten bebis faktiskt och det är kul eller? Så det är jag väldigt, väldigt nöjd med. Och det här verkar inte vara några problem och tempen är stilla och fin. Och bränslemätaren visar mycket bensin och det är alltid kul, då kan vi åka långt. Som sagt var, men det är som sagt, det är alltid roligt att pilla med gamla grejer och när man kan få det att fungera så då blir jag jävligt nöjd. Det känns som att man har gjort någonting liksom för att behålla en gammal bil på vägen och jag gillar det stenhårt. Det är som i häromdagen, eller i 2 dagar i rad har jag hållit på att bråka med min 504. Kopplingscylindrarna, den undre läckte och den övre den läckte och det var bara problem. Men vad ska man göra liksom? Det är... Gamla bilar går inte för evigt. Så jag har tyvärr inte filmat det för att jag vet inte, det bara blev inte av. Men som sagt, var man är tvungen att pilla och plocka lite ibland, men annars så håller inte skitet ihop för då får man ställa undan det och det är inte min grej. Jag tycker det är väldigt, väldigt trevligt att bara ja, gå där hemma och fiffla och pilla. Man hissar upp bilen på lyften och sen så går man där och trixar med det som behöver trixas med. Så rätt vad det så kan man köra med bilen igen. Det har jag gjort nu i 2 dagar. Och det är som sagt var kopplingen är mycket bättre. Jag honade upp alla cylindrarna, gjorde dem rena, fina, packade om dem. Och helt plötsligt så bara funkar grejerna igen. Och det är som sagt, det är inte dyrt att leka. Jag vet inte, jag kollade inte ens vad nya cylindrar kostar. Denna stackars person om jag ska vara riktigt ärlig. Men nu ska vi inte prata mer om det. Vi ska prata om Amazonen här och den går fruktansvärt bra. Så jag anser mig klar och färdig med den här för idag och jag tänker önska er en helt underbar trevlig kväll. Så hörs vi av när det kommer nya projekt, för det är lite gamla projekt på gång som jag var tittade på faktiskt idag. Och om jag säger Opel Ascona Kombi Ascona, så kanske ni förstår vad jag menar. Det kan bli fränt för den har stått i en hel evighet. Men, ha en helt underbar trevlig kväll. Gilla, dela, prenumerera. Gör vad ni tycker. Sitt inte still, meka med något. Ha det så skoj. Hej! Jo, en liten grej förresten. Den här juvelen. 61, Taunus, 12M, värsta sort. Är det någon som känner att de absolut måste äga den kärran så är jag väldigt glad om någon kommer köpa den billigt, billigt, billigt. Bara den slipper stå här. För här gör den ingen nytta. Jag har ju ruskat igång den så att motorn det går ju. Växlar och allting går i och kopplingen funkar sådär. Men det finns inga bromsar. Och den rost i sin helvete. Så är det någon som verkligen känner för att bara liksom så sätta tänder i den här juvelen. Så 1500 spänn. Pappan är på gång från dödsbot. Så att jag misstänker att de är här om en vecka 14 dagar. Skulle jag tippa på i alla fall. Men hör gärna av er då på olsonrobert1973@gmail.com. Så hade det varit jättekul. Om någon har nytta av eländet eller så, för det har inte jag. Jag har inte tid och har definitivt inte åk och laga den. Men nycklar finns och bilen är i stort sett komplett. Sen har vi ju då, där du, kolla, häftig. Och där står en till som är minst lika häftig den.
Ha nu en fin kväll mina här och damer. Ha det gott. Hej.